Daniel, 20 matcher är avverkade här och Torn ligger just nu på en andra plats. Hur vill du summera säsongen hittills? Nej, säsongen har ju gått väldigt bra. Får man ju lugnt säga. Att efter 20 matcher vi skulle ligga topp 2, det är väl inte så många som hade räknat med. Så det är bara att tuta och köra sista 10 här. Hade ni själv räknat med? Eller du kanske? Nej, kanske inte andra plats. Det är väl svårt att säga, men vi tror på oss själva och vi bara kör. Vi går in för att vinna varje match. Sen spelar det ingen roll om vi möter IFK Göteborg eller om vi möter Mjällby eller Lunds BK. Liksom. Utan vi kör och hoppas på det bästa. Liksom. Ett lite negativt trend med 3 raka förluster. Hur har ni jobbat nu för att vända den? Nej, det är bara att fortsätta att jobba på så hårt som möjligt på träningarna. Jobba bort de negativa tankarna. Sen var det en tråkig förlust i söndags, tyckte vi var värda en pinne i alla fall. Men det är bara att köra på. Du har varit lite på semester. Hur har din semester varit? Semestern har varit fantastiskt. Har den varit. Ljungskile väntar ju på söndag. Hur är nu upplärningen? Det är fredag idag, så det är ju 2 dagar till dess. Det är träning ikväll, ja. Det är kvadraten och lite annat smått och gott. Det blir nog rätt lugnt ikväll. Ladda upp och sen bara köra på söndag. Jag ser att ledarna har fått ett nytt kontor. Hur mycket kommer du som lagkapten kräva att omklädningsrummet ändras? Ja, alltså det är väldigt mycket. Det här är inte riktigt okej att de gör om deras rum för oss. Så att där ligger redan ett litet handskrivet brev i brevlådan där nere. Så att det kommer nog bli ändringar på måndag. Har ni tur så kanske ni får värva de gamla sofforna. Nej, de vill jag inte ha ändå.